Khaddi är med och slåss om det här faktiskt. 8-14. Oj, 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 oj. 8-14 stannar klockan på. Det var inte dåligt. Hon vinner ganska överlägset till slut. Medan Elin får se sig besegrad utav Lotta Harala och Reta Hurske. Om än knappt. Läxen, hon får ett bra lopp rakt igenom. Men vilken begåvad friidrottstjej det här är. Nu får hon kanske svårt att välja mellan längdlopp och 60 meter häck. Det är en sån här tjej vi har som jättenytta utav när det är landskamp mot Finland. Hon kan hoppa längd, hon kan till och med springa.